Jag ska nu visa hur man skapar ett formulär som är tänkt att eleverna ska använda när de är ute i fält och ska svara på en fråga. Och det ska vi göra med Google Forms eller Google Formulär. Då går man in i Google Docs och så trycker man skapa och formulär. Och Google Docs hittar man på docs.google.com. Trycker formulär. Och här ska vi fylla i. Och vi fyller i här då att det handlar om tennisbanan och vilken omkrets som tennisbanan har. Det är det vi är ute efter. Och här kan vi välja frågetyp. Det kan ju vara vanlig text. Att bara liksom skriva in. Och sen finns det fler val, kryssrutor och lite av varje. Det gäller fler val här. Och så skriver vi här 30 meter. Meter och 50 meter. Så, och sen så kan man då helt enkelt fortsätta här och ta ännu en fråga. Då har vi exempel fråga 2 här. Och då vill vi redigera den i den där. Och i detta fallet så kanske man vill ha hur högt är stängslet? Och det säger vi att det vill vi ha som text. Och här kan man också välja att göra det till en obligatorisk fråga. Längst upp har du också lägg till objekt. Och lägg då till ytterligare ett objekt. Vilket du vill, vilken typ. Och sedan så skriver du namn. Så att de skriver in sitt namn också. Och gör det till en obligatorisk fråga. Och sen så trycker på klar. Så, vi sparar det här också. Och då har vi en, då kan vi titta här på fler aktiviteter. Och här ska vi då redigera bekräftelse. Så det här är riktigt fint. För då kan man skriva här, inte bara ditt svar har registrerats. Utan här kan vi också då skriva antingen en ny kartangivelse var man ska ta vägen. Eller så kan man då skriva in lösningen och visa lösningen på den här eller dessa frågorna här. Kanske en liten film om hur man gör för att räkna ut den här omkretsen eller så. Så då lägger man in en länken helt enkelt här. Och sen trycker vi på spara. Man kan också använda och byta tema. Och i det här fallet så finns det faktiskt ett som passar mycket bättre. Och då ser det ut lite så här. Lite runners. Så blir det lite snyggare. Så. Då får vi väl klara så långt. Ja. Och innan jag är klar så ska jag visa att längst ner här så finns då den här. Det var länken som är den som man också då kan öppna upp här och titta på. Så här ser det då ut. Och det är också den här länken då som vi ska klistra in i själva uppgiften. Själva platsmarkören.